Så där, jag ska bryta ut S ur det här, det här, den här formen här och Då ser jag att jag måste göra det att subtrahera med Ax på båda sidor. Så jag får P subtraherat med Ax är lika med och då finns det bara S kvar här. Sådär.